Varmt välkomna till Quizaleta. Jag har två taggade lag här som har nog en hel del självförtroende som de kommer från segrar båda två. Och en seger här till något av lagen gör ju att de har ganska bra förutsättningar att nå slutspelet och få en bra position där också. På min vänstra sida så har jag Vicky Blomé och Kristoffer Kviborg. Välkomna hit. Tack. Hur är känslan? Möta Gusten och Svanemar? Ja, det är ju speciellt att möta min gamla lagkompis. Ja, Svanen sa innan här att vi bytte lag så vann vi båda. Det säger väl mer om oss två kanske. Men det ska bli kul att se om Svanen kan leverera här. Ja. Vad känner Vicky för motståndet och dagens match? Nej, men det är lite prestigemöte, måste man ju nog säga. Så att, det är ju det. Det är ju lite Derby de la Seymour också. Ja, just det. Vi är kollegor. Ja. Det är ni. Gusten och Svanemar, hur känner ni för dagens match? Ja, lagom taggade. Mer taggat förra gången skulle jag säga. Alltså. Då var det ändå, det var lite större prestige skulle jag säga. Med tanke på att Bojan och Martin är ju kända för att vara ganska kaxiga. Så att, det var skönt att sätta dem på plats. Nu är det lite lugnare men ändå lagom taggat. 3 poäng i premiären. Då ska man gå vidare från gruppen. Så är det. Så att, vi känner väl att vi har gjort det vi ska hittills. Man har också förstått att den andra gruppen är ju liksom... Det är en nivå upp. Det är det ju. Så att vi ska försöka ta 3 poäng igen utan att bränna allt för mycket energi. Mm. Det är taktiken. Ja, härligt. Det blir lugnt och skönt och skön match där då. Förhoppningsvis. Får vi se hur det kommer gå. Vi brukar ju börja med en uppvärmning. Men det vi har gjort i den här matchen är att uppvärmningen är ett kombinationsspel. Så att vill man kalla det för uppvärmning så kan man göra det. Och innan vi går dit så har jag ju råkat snå med den här enda myntet som vi har på kontoret. Mm-hmm. Så att vi måste göra en klunsning. För det är ju så att det ena laget måste ju lämna studion när man kör kombinationsspel. Och den som vinner klunsen får välja om man vill börja eller inte. Ska vi köra en bästa vän mellan Gusten och Kviborg här? Mm, visst. För att snabbt avgöra. Ni får dra igång. Ja, men på vilken siffra kör vi då? Förra gången var det ju någon som sa... Så äldst räknar det dödens... Alltså 1-2 pang. 1-2 pang? Ja. Ja, det är bra. Så det är bara köra igång när ni vill. Du är äldre än mig. Jaha. 1-2 pang. Jag körde runt där. Det blir ju diskat. Jag tog i alla fall något giltigt. Det blir faktiskt... Jag glömde vad du sa. Då fick jag bollen. Palmen. 2 dum. Hinnen då? Det finns... Du är den enda som liksom har missuppfattat vad man får använda i stensaxpåse. Kviborg drog fram mordvapnet till Palme. Ja, exakt, det var puffra. Den har funnits på domkontoret. Det sämsta jag har sett. Alltså. Ja, vi får välja då. Vill ni börja eller vill ni att Vicky och Kviborg ska börja? Har du spelat kombination? Nej. Jag känner inte igen det. Så att, jag har ingen aning. Men vi kan börja. Ha? Ni börjar. Härligt, då drar vi igång kombinationsspelet. Innan vi drar igång med programmet så ska vi berätta att vi gör detta avsnitt i samarbete med Telia och vi har också en rolig nyhet att berätta. Det är nämligen så att Viaplay är tillbaka hos Telia igen i Alkemo. Så nu kan du verkligen streama alla sporter, matcher och ligger på samma ställe och den här fantastiska tjänsten vi pratar om är såklart Telia Play. I appen kan du streama alla matcher live eller i efterhand om du så skulle vilja. Och förutom alla sportsändningar så kan du såklart se alla filmer, serier som finns hos Viaplay, C More och Telia. Och dessutom, du kan lägga till tjänsten HBO Max utan extra kostnad. Det är bland annat den fantastiska serien White Lotus säsong 2 streamas för tillfället. Mm, den är grym. Nu kan du som sagt samla allt innehåll från Viaplay, C More och Telia på ett ställe. Dessutom ingår alla matcher från Allsvenskan från Discovery Plus. Och priset då? Bara 699 kronor i månaden. Oslagbart. Verkligen. Vi säger tack till Telia som är med och möjliggör detta program. Ja, kombinationsspel i den här matchen går till så att ni kommer få se ett antal fotbollshändelser, 10 stycken, och ni ska sätta rätt årtal på dem. Och ni kommer få skriva upp årtalen här. När klockan drar igång så har ni 2 minuter på er. Mm. Och årtalen är 1990 ända till 1999. Alltså en av varje. Så en av varje. Och då kommer ni se händelser. Och det räcker med, det är ju liksom, händelserna är ju i meningar, men det räcker ju att ni sätter till exempel, skriver spelaren eller liksom. Ja. Så, ni behöver inte skriva ut hela meningen, det blir lite roligt. Fattar. Och som sagt, ni har 2 minuter på er.
Och Vicky och Kviborg kommer vi få samma sen då. Känner ni er redo att dra igång? Ja, det tror jag. Mm. Ja, då kör vi igång. Vi åker. Svårt med så tajt. Jaha, nu ser jag inte riktigt vad som... Vad står det? Första står Neymar föds. Neymar föds, han är 92. Bra. Zambias fotbollslandslag omkommer i en flygkrasch. Det får bli uteslutningsmetoden. Roberto Carlos gör sitt episka frisparksmål för Brasilien mot Frankrike. Det är 97. Det är Kongfed. Ja, det är Kongfed, just det. Kai Eskelinen vinner den allsvenska skytteligan på 10 mål. Milan vinner sin första Champions League-titel. IFK Göteborg vinner sitt femte SM-guld på 90-talet. De har inte vunnit, alltså de vann sitt sista 96. Mm. Så det är blåvitt. Scholes på Mild. Scholes på Mild är 99. Och Brolin lägger skorna på hyllan. Kan vara 98 eller kan vara 90. Ja, det borde, det måste vara 98. Ja, det är ni ser. Ja, men det är det enda vi har kvar. Exakt. Kai Eskelinen vinner skytteligan på 10 mål. Det kan vara 94, 93 är nu. Fan, alltså nu är pennan slut här. Kan jag få en reserv där? Sen har vi Sammer också. Vinner ballongen. Sammer vinner Ballon d'Or. Han vinner ju inte 94. Kan absolut vinna 95. 50 sekunder. Milan vinner sin första Champions League-titel. Det är 94. Det är 94. Bra. Och vad har vi kvar då? Vi har Zambia. För det är Champions League, alltså så som den heter, Champions League. Ja, exakt. Ja, det är det som är grejen. Marseille vinner första, bra, 93. Bra. Sen vinner Milan. Vad har vi kvar då? Vi har Zambia. Vi har första dam-VM arrangeras. Kan det de vara ju... 91 då? 91 eller 95, ja. I och med att de är på 19 och 15. Så då har vi Zambia. Och... 91 måste det vara. Ja, ta det. Ta det. Zambia 90. Och vad har vi mer? Summer va? Ja. 5. Du sa Summer, 4, för de vinner ju VM. 3. Och Zambia där. Och Zambia. 1. Och där måste släppa pennan. Du ser att det står Zamb. Ja. Det ser till och med ett A här. jag tror att domarteamet godkänner det där. Får vi veta hur många poäng vi tar eller? Vi gör det gemensamt. Okay. Har vi fler sådana här? Hoppas vi. Vi får väl se. Vi hoppas det. Ska vi göra så att vi håller upp den för kameran bara så länge så att tittarna får se. Ja. Vi har då Sammer vinner Ballon d'Or 90. Dam-VM spelas första gången 91. Neymar föds 92. Kai Eskelinen vinner skytteliga 93. Milan vinner sin första Champions League-titel 94. Zambia omkommer 95. Blåvitt vinner sitt sista guld på 90-talet 96. Roberto Carlos skruvar in den 97. Thomas Brolin lägger skorna på hyllan 98 och Håkan Mild får den i låret av Paul Scholes 99. Härligt. Vi väntar med att ge er facit och så tar vi in Vicky och Krivar. Dags för Vicky och Krivar då. Känner ni er redo? Ja, så redo man kan bli inför ett nytt segment. Mm. Oj, vad tufft det här var. Ja, det var svårt. Det var jättesvårt. Det är ganska hetsigt. 2 minuter låter långt, men ja, det är tajt. Det går fort. Årtalet som ni ska få skriva ner innan klockan drar igång, det är 1990 till och med 1999. Okej. Okay. Den här... Nej, vi skulle ta den ner. Ja, precis. Ni kan ta den där nya. De körde slut på båda pennorna här. Det var hetsigt. Och då räcker det med att ni skriver till exempel namnen då på... Kan det vara samma årtal på något? Nej. Det kommer det inte vara. 90-99. Yes. Okej. Okay. Är ni redo? Du gör den och jag gör den. Ja, vi. Ja, vi är det. Så, ja. Vi kan resonera högt alltså. Då, ja, ja, precis. Mm. Då drar vi igång. Första frågan där som ni har lite svårt att se. Vi ska se om vi drar igång det här. Mm. Är Neymar föds? Okej. Okay. Zambias omkommer en flygkrasch. Roberto Carlos gör sitt episka frisparksmål för Brasilien. Det är 97. Carlos. Det kan du skriva upp. Vad sa du? 97, Carlos. Summer vinner Ballon d'Or 96. Eller 95, 96 där. Då. Thomas Brolin lägger skorna på hyllan. Nu ska vi stänka det här. Brolin. Här måste, 94 måste ju vara Milan. Ja, men Brolin tror jag lägger av 98. Brolin. Ja. Men så, det var någon mer du sa 96. Scholes, den matchen var jag på. Det är 99. Scholes. Jaha, 99 Scholes.
IFK Göteborg vinner sitt femte guld. De vinner ju inte... De vinner 96 kan du ta. Göteborg. Göteborg. Ja. Dam-VM-turneringar sker... Vad kan det vara? 93? 91 tror jag. Ja, 91 i Kina, det stämmer. Dam-VM. Kai Eskelinen vinner. Det måste vara Kai Eskelinen, ja. Han kan vinna 90 faktiskt. Ta Eskelinen nu. Neymar, hur gammal är han då? Han måste ju vara 90... Han är 26, 27 någonting, eller? 93 då? Ja, ta 93. Eller 92. Nej, vad skitsamma. Ja, ja. Vad har vi kvar då? Milan vinner sin första Champions League. 94. Det är väl 94, exakt. Ja, det måste det ju vara. Det är inte 93 då? Mot, Nej, 94. 89, 90. Nej, man säger vi 93. Ja, det stämmer. Ja. Ja. Och sen har vi Summer då. Jag tror att Summer kan vara 95. Och 92, vad har vi kvar då? Zambias fotbollslandslag. Eller talas om att de skulle ha omkommit i en flygkrasch. Ja. 20 sekunder kvar. Men Neymar 92. Vad har vi här då? Där hade vi... Scholes står det. Ja, exakt. Ja, men det stämmer. 98 blir det. Ja, men det kan nog stämma. 97 garanterat, för det var för VM 10. Till 98. GBG 96 tror jag också. Summer... Ja, ja, vi kör, vi kör så. 3, 2, 1, 0. Och där är tiden ute. Ni var klara i god tid. Får vi se hur många rätt ni har. Ni kan väl hålla upp skylten för... kameran där, så får tittarna och kontrollrummet se vad ni har svarat. Där. Ni kan läsa högt också vad ni har. På 90 så har ni Kai Eskelinen då. Mm, sen har vi Dam-VM 91, vi har Zambia 92, Neymar 93, Milan 94, Summer 95, Göteborg 96, Carlos 97, Brollan 98 och Scholes 99. Den sa du att du var på. Den var jag på. All right hörni, då ska vi titta på facit och se hur många rätt ni har fått. Max kan ni ju få 10. Här har vi då facit. 1990 var ju Kai Eskelinen vann, alltså skitligare på bara 10 mål. Första dam-VM, 91. Neymar föds 92. Zambias fotbollslag omkom i flygkrasch 93. Milan vann sin första Champions League-titel 94. I där hade vi guldet där. 95 i 16. 95. Mattias Sammer vinner Ballon d'Or. Roberto Carlos, vacker frispark 97. Thomas Brolin, 98. Och så Paul Scholes matchen Kvibo var på. Det var ju 99. Ja. Återigen så slarvar man ju och inte läser frågan ordentligt. Vilken då? Ja, men IFK Göteborg vinner sitt femte SM-guld på 90-talet. Ja. Jag var helt inställd på att det är det sista guld. Alltså, vi säger det. Så här, de vinner sitt sista guld på 90-talet 96. Ja, jag tänkte exakt likadant. Ja. Men hade man bara läst frågan... Ja, det var ju bara AIK som gick emellan där. De vinner ju 90, 91, 93, 94, 95, 96. Mm. Så att, det var ju slarvigt. Ja. Och då hade man ju skrivit Göteborg 95 och kanske fått... Men, ah. Precis. Resultatet då, okay. Det blir väldigt det blir jämnt här. Mm. Sex lika. Yes. Det tycker jag ändå är bra jobbat. Det är godkänt. Okej, okay. Vi tar dem vi ska ta. Mm. Det är klart godkänt tycker jag. Då gör vi så att vi går vidare till Mr. X. Och Mr. X känner ni ju alla till. Jag kommer läsa upp ledtrådar och den här gången handlar det om en spelare. Jag börjar på 10 poäng, går ner till 8, 6, 4 och 2. Ni trycker när ni tror att veta, då skriver ni svaret där, vänder upp och ner. Då har ni låst in det, motståndaren kan inte ta den. Och ni kan inte ändra er. Båda lagen redo? Ja, då. Absolut. Då drar vi igång. Allt som sagt. Ja. På 10 poäng. Den här spelaren blev vald till den holländska ligans bästa spelare år 2004 och klubblagskarriären var framgångsrik med en Champions League-titel samt 11 ligatitlar i 4 olika länder. Alltså jag vill trycka. Jag vill också trycka. Båda vill lagen här vill trycka. Vad snabbt om det kommer nästa. Vi ser om någon vågar trycka, annars går vi vidare. Vi chansar inte nu va? Nej. Eller, nej. Men vad? Ta den. Vad snabbt om det. Ta den då. Det måste vara det. Tryck! Tryck! Eller vill de lura oss här? Nej, nu har det gått för lång tid.
Nu måste vi gå vidare. Ja, Gusten och jag ska ha den här jävla tian. Jag har jagat den för länge. Skiter i taktiken. Ja, det är vågat. Det gillar vi ändå. Det är vågat. Vi tar ett steg i rätt riktning när vi resonerar. Ja, det är ett steg i rätt riktning. Jag är med på den här. Då går vi vidare till 8 poäng. Men trots att han mycket väl fick ut max av sin klubblagskarriär blev det blott... Nej! Ja, det är han fel. Han tänkte samma som jag. Samt för landslaget där en medalj var nära för denna titellika spelare. Men trots att han mycket väl fick ut max av sin klubblagskarriär blev det blott 10 landskamp samt ett mästerskap för landslaget. Hur fan kan du inte stoppa mig? Okej, ja den där har ju... Det måste rätt. Inte vara en hållare. Jag tycker att det är rätt. Nu vet vi att de kommer nolla så att vi tar de poängen vi kan få. Ja, det där ger mig inte alls. Vi var starka i uppförsbacke senast. 10 landskamper, nästan medalj. Ta nästa. Det är väl vi går vidare till 6 poäng. Den här backen la skorna på hyllan 2017 och är med sina 37 vunna titlar en av de mest framgångsrika under modern tid. Han har aldrig spelat i England, men i Italien vann han 3 av 3 möjliga ligatitlar innan flyttlasset gick vidare till Spanien. Han behöver inte vara holländare bara för att han blev bästa. Och han har gått vidare till Spanien från Italien. En back. Ja, det säger inte jättemycket. 37. Han vann 3 alltså i Italien. Jag skriver ett svar till i och med att, alltså... Nej, sluta. Jo, men det kan du ju få göra. Aldrig spelat i England. Bara för att liksom visa när Kviborg sen tvivlar. Om man gick vidare 3 av 3, då måste, kan det vara en Juventus-spelare då, som vinner 3 av 3. Mm. Nu är de på rätt spår. Eller inte. Och när de vann, men då måste det ju vara ett tag tillbaka. Ja, men vann de ens 3 på 2000-talet? Vi går vidare till 4 poäng. Åh, nu känns det skönt. Ja. Där skulle titlarna fortsätta att komma på löpande band i FC Barcelona. Han fanns dock inte med i matchtruppen när hans ytterbackskollega Abidal lyfte sedbucklan mot skyn 2011. Ja, men har han varit det? Men han spelade ju med en 10-landskamp. Ja, nej, det borde det väl inte vara. Nej, men sluta nu. En Juventus eller Inter försvarare försöker jag tänka. Men vad fan, vem... Du bara står still. Börjar närma sig 2 pinnar. Nej, lugn nu. Ni fick många sekunder på 10 poäng. Och sen i Barcelona. Ni också. Vad fan kan det vara? Han har slutat. Barca. Det här är svår alltså. Nu är det väl ändå... Alltså nu känner man sig som Sir Alex. Ja, verkligen. TikTok. Alltså... Vi går vidare till 2 poäng. Åh, den är så fin. Så jävla. Men trots sina framgångar är denna vänsterback för oss svenskar mest känd för sin relation till Zlatan. Maxwell. Som han spelade tillsammans med Ajax, Inter Barcelona och PSG. Han skriver. Och då vill jag att ni skriver. Nej, du tar någon. Mm. Eftersom ni har tryckt. Vad fan. Och som vi svalde betet. Och vi kan väl börja då med... Låt mig gissa vad de har skrivit först. Ja, du kan väl gissa. De har skrivit Klas Jan Huntelaar. Nej. Vi har skrivit Arjen Robben. Ah. Vi satte honom på ligatitlar i Holland med PSV, Chelsea England, Real i Spanien och Tyskland med Bayern. Ja. Men blott en Champions League-titel med Bayern München. Mm. Det stämmer ju. Dit, alltså så här, och 2004 var väl typ sista året innan han går till Mourinhos Chelsea. Det är där någonstans i alla fall. Så att vi så att det var så att det känns bra. Aldrig spelat i England. Nej, men det kom först på 8:an. Ja. Så att dittills var det ganska... Då kom ju landskampen och aldrig i England. Ja. Så då fick vi göra filen. Då var det... Men vi är ju rätt på det på 10:an. Robben är ju ett svar som passar in på 10 poäng. Men visst, vi svalde betet igen. Och sen så var det ju plättlätt på 6 poäng Maxwell. Så det var ju skönt att det bara blev 2 poäng. Vi ser vad Vicky och Kviborg har svarat på 2 poäng. Det är Maxwell. Ska vi titta då vad facit säger? Ja, men visst är det Zlatans polare som följde med honom överallt. Maxwell. Är det stod still alltså. Man blir, man blir stressad och lite stressad av... Ah, jag vet inte. Det var svårt. Det var tufft. Det blir extra tufft när vi är brända. Ja, men lite och så. Och ni vet att så här, nu måste vi nu bara måste ta vi det. Nu måste vi ta det här. Nu har vi chansen. Lite så. Man tror, alltså på automatik när man på 10 poäng får höra också bästa spelaren i holländska ligan 2004. Man vill bara tänka holländare. Ja. Man är så fast. Framförallt eller tänker man ju sällan back. Du tycker ju knappast att Maxwell har blivit vald till ligans bästa spelare. Det kändes ju helt... Måste vara en bedrift med tanke på att det blir 10 mål per match i holländska ligan. Men 3 av 3 Mr. X nu utan pinne. Ja. Tackar vi för. Vi tar våra 2. Jag också. Låt även när jag var med Kviborg. Det går hårt ut. Fanns ju en liten ledtråd om man lyssnade noggrant på 8 poäng.
där jag tryckte på... Fick ett max. Väl fick ett max av sin klubblagskarriär. Kan ju dölja sig sådana där ledtrådar lite här och var. Men det står alltså 8-6 då till Vicky och Kviborg när vi nu går vidare till startelvan. Tre startelvor ska ni få se totalt. Och det saknas ju tre spelare i varje och er uppgift är ju att skriva upp då vilka det här är. Och ni har 60 sekunder på er. Känner ni er redo? Ja. Då drar vi igång med den första startelvan som är Italiens startelva EM-finalen 2012. Var ju mot Spanien där. Torskade ju med 4-0. Väl? Borde det absolut vara. Typ säkert. Så det här va? Nej. Inte kvar. Kan jag inte tänka mig. Nej. Du behöver inte låsa va? Jo. Nej, vi kan vänta ut tiden va? Det är det väl. Du tror på det här också? Inte, Jag tror också att det är för tidigt. Men är du säker på den där gången? Ja, det där är absolut, säker på. Absolut. Superfavorit. Ja. Typ. Ja, det är väl den ja. Som... Ja, det var det första. Den där känns ju logisk. Ja, den är logisk. Och jag, det där när du sa skulle det direkt. Vad fan skulle det annars vara? Skulle det kunna vara... Nej, det känns bra. Ni måste släppa pennan, tiden är ute. 3, 2, 1. Nej, vi är nöjda där. Nu hoppas jag. Ja, ska vi göra så? Vi börjar med Vicky och Kviborg då. Ni visar vilka spelare ni har där. Cassano, Montolivio och Barzagli. Och så tittar vi på Svanemar och Gusten. Barzagli. Giaccherini. Giaccherini, okej. Okay, Di Natale. Ja. Ska vi titta på facit då? Då har vi Cassano. Snyggt. Bara lyfta. Otroligt anfallssparande då. Verkligen, det glömmer man inte. Full pott. Och ni var ju redo efter 30 sekunder. Du. Ja, nej, men Vicky var snabb med 2. Sen så fick jag kliva in ändå och hjälpa med sista. Men den hade nog satt också, tror jag. Alltså, Giaccherini skrev jag tidigt. Och Salmar var väldigt... Så här, absolut. Jag minns det här mästerskapet som Giaccherinis mästerskap. Men vi kanske... Det kanske är VM-14. Nu blir jag lite osäker också, men jag tror att det kan vara... Cassano är alltid lurig, men jag kommer ihåg att EM 2012, det var ju Di Natales... Alltså, det var ju den... Det var då han fick chansen. Så skrev vi först Ciro Immobile, men beslutade oss för att nej, det är för tidigt. Och jag visste att Di Natale var med. Cassano, alltså han dyker ju in och ut... Här och där. Alltså, men det är ju otroligt anfallssparande. Ja. Alltså, jag är ju svag för både Cassano och Montolivo. Jag tror att vi måste vara på ett annat mästerskap. Ja, vi måste vara på ett annat. Härligt. Bra jobbat där, Vicky och Kviborg. Vi går vidare till nästa startelva. Det är Leeds startelva mot Valencia 2001. Champions League. Semi. Åh, herregud. Oj. Kan du någon eller? Ja, jag kan. Här lämnar vi över. Valencia var med 3-0. Bra. Oj, det här var det snabbt. Jag tänker lite här. Det kom snabbt. Om det är rätt, det har man ju... Exakt, det får vi se. Det får vi se, men... Har Brolin lagt av här, eller? Ja. Eller? Det hade ni ju. Ja, men det var ett skämt. Nu ska vi se. Just fan, ja. Ja. 20 ska jag står bara här tyst. Jag kan faktiskt... Ja, det är en chansning, men... Ja. Låter skitbra. 10 sekunder. Vill ni ändra? Nej, men jag talar om 3 som dök upp i huvudet direkt. Alltså. Det... Ja. 1-3 tar jag. Och... Där är tiden ute. Gusten och Svanemar, ni var klara tidigt. Väldigt, väldigt tidigt. 15 sekunder tror jag. Nej, men här är ju det vi snackade om. De tre spelarna från det här klassiska Leeds-laget som saknades, det är de jag har skrivit. I den här specifika matchen kanske det var så att det var Harpal Singh som gick ute till höger. Du droppar ändå Harpal Singh. Jo, men alltså, men de tre som saknades är Mark Viduka, Harry Kewell och Alan Smith.
Ja. Ja, men det skulle jag nog säga är rätt faktiskt. Vi tittar på Kvidborg och Vicky. Viduka, QL och så har jag skrivit Joe Cole. Mm. Ska vi titta då på facit? QL, Smith och Viduka. Bra. Mycket, mycket riktigt. Ja, skönt. Snyggt. Ja, men det är alltså, som sagt, man vet ju aldrig. Det är... Som CM0102-hjärnan kickade igång där. Man minns ju liksom lag snarare än startelver i enskilda matcher. Ja, det här var ett jävla lag. Nej, men imponerande av båda lagen här tycker jag, de första två startelverna. Ska vi se om ni tar full pott på den sista startelvan som är Kalmars startelva mot Halmstad 2008, guldmatchen. Nu ger vi penna på en gång. Jaha. Alltså sista omgången. Ja, men det måste ju vara... Här va? Är det inte det? Fan, spelar bredvid bagan då. Men är det här en luring? Exakt. Vad hade de med? Var det inte back? Framförallt så är ju Kalmar 2008 är ett 4-3-3 för mig. Ja, exakt. För den gubben går ju... Det där är han heter. 10 jag har ingen mittback, men då har jag två på. Ja, men det är bra. Ja, jag är helt med på den här. Smart. Det är han som är liksom... Han som 3, kan vara lurig. 2, 1. Ja, de ni är snabba idag. Vi tittar på Vicky och Kviborg. Mm, jag kommer inte på någon mittback här, eller vi kommer inte på någon mittback. Så jag skriver faktiskt 3 offensiva och så hoppas jag att... Ja. Någon kanske spelar mittback. Ja, men det är i och för sig. David Elm, Fabio Augusto och Ailton har jag skrivit. Ja. Jag trodde de skulle gå i Cesar Santin-fällan. För att han lämnar ju för FCK den här säsongen, fast på sommar. Ja, det gjorde vi inte. Men vi har Tobbe Karlsson bredvid bagan. Snyggt. Patrik Ingelsten och David Alm. Och Ingelsten vill vi ha som högerforward egentligen, för han vinner väl skytteligan det här året. Mm. Så där av Gustens 4-3-3. Mm. Ja. Men vi får se. Och sen drog han till Holland, va? Något sånt. Mm. Vi tittar på facit. Ser ut så här. Det är alltså Joakim Sobralense. Ingen David Elm. Nej, nej, det var ju lurigt. Vi var lite inne på att det kommer vara en slant. Ja. Men Sobralense hade jag inte hittat om vi hade haft 10 minuter på oss. Nej, inte heller. Han är senare i mitt huvud. Gick vi till Göteborg sen, va? Ja. Var inte han med i Real Göteborg-satsningen? Kan det nog ha varit. Mm. Och hade jag så här, hade man kommit på Jock Lantz. Mm. Tobbe Karlsson är ju ett så här, det är precis lika bra svar. Så det blir så här, det blir ju coin flip då. Ja. Man sådde ju inte ut Tobbe Karlsson för att man kommer på Jock Lantz. Nej, nej. Jag placerade nog det där mittlåset. Vi tar en pinne. Ja, totalt blev det 5-5 här. Så att Vicky och Kviborg leder fortfarande med 2 poäng. 2008 var väl också första säsongen man utökade allsvenskan, va? Det var väl någonstans... jag vill minnas att det var Elfsborg som vann sista guldet med 26. Men det kanske var blåvitt då. Mm. Vi får se. Det kanske kommer en fråga om det i Quizaleta. Eller Helsingborg. vi får väl se. Hörrni, nu ska vi gå vidare till karriären. Och här vet ni hur det går till. Ni får se totalt 3 karriärer och ni trycker när ni tror er veta vem det är. Och då vill jag ha ett svar direkt. Och inte så att man trycker och börjar fundera, utan du ska komma ett svar, annars bommar man så går över till andra laget. Och då får man några sekunder extra, va? Ja, det får vi väl se. Men de sekunderna känner du in när den andra... Ja. Hur är poängen här och minuspoäng och sådär? Det är inga minus. 2 poäng per rätt. Så om vi tycker först har fel och sen så har de rätt, så får de också 2 poäng. Ja, ja. Så är det. Så det är bara gasa. Mm. Så totalt 3 karriärer som man kan få 6 poäng i det här momentet. Är ni redo? Mm. Yes. Att vi tryckte på 10 igen. Då ska vi se om ni är lika snabba i det här momentet. Vi börjar med första karriären. Vem är det här? Zeppelin.
Där var Svanemar och Gustav först. Det där är Alberto Aquilani. Ja, det är alldeles riktigt. Ni var ju väldigt nära där. Ja, tyvärr. Jag skulle börja liksom från Las Palmas-hållet. Ja. Det var ju inte ens var nära. Det var ju nej, men de var nära. De var nära. Ja, då har vi Roma, Las Palmas. Mm. Där. Framförallt så minns man den deppiga Liverpool-sessionen. Ja. Den var kall. Han var rätt deppig i Las Palmas också. Kan jag det visste jag. Två poäng till Gusten och Svanemar där. Vi går vidare till nästa moment, nästa karriär. Vem är det här? Taram. Ja, det är alldeles rätt. Yes! Snyggt! Vad tog du på dig? Fulham, Milan, Benfica. Milan, Benfica, den. Ja. Och så lite Genoa på slutet. Mm. Framförallt så är ju Adel Tarap en av få som har fått Benfica B. Ja, men precis. Det hann jag inte riktigt uppfatta. Men, ja. Men jag har faktiskt en halsduk med Tarap hemma. Otrolig information. Hur kommer det sig? Men jag var nere på ett Milano-derby när han var i Milan och han är ju rätt spektakulär när han är bra. Så att jag skaffar mig en halsduk där utanför. Åh, det där ska vi ta. Bra, mycket bra. 2-2 i karriärmomentet. Vi tar den sista spelaren. Vem är det här? Herregud. Var inte enkelt. Som du har någon, men fan. Brasilien. Nej, den är tuff alltså. Ja, svårt. Den är lite svår. Slut. Batsa, Galatasaray. Du måste finna dig Batsa. Börjar i England. Som gärna på morgonen, lite blän. Det är en back i alla fall. Ja, det är inte ens bra. Det var en mexikansk. Så 10 sekunder till. Ska ingen ta den? I Celtic 2016 så kommer det att fänga. Nej. Nej. Det kostar inget att chansa. Har du något? Jag vill ha en engelsk back i Turkiet. Och det känns... Vi stoppar där då. Mm. Från ingen. Alltså, där har vad säger kontrollrummet? Jag sa stopp. Nej, du sa stopp, ja. Ja, vi sa stopp. Det här är ju... Jag var ju väldigt glad när jag såg att redaktionen har tagit fram det här. För det här var ju min favoritspelare från EM 2008. För mig är han Kasim Kasim. Nej, men det var ju det jag tänkte säga ju. Colin Kasim Richie. Ja, men jag sa ju stopp. Fan. Det var jättenära. Nej, synd. Nej, jag... Det fick ju väldigt mycket tid. Jo, ja, men absolut. Ja, men det var så att det kom på. Det var den min chansning. Såklart. Mm. Vad var det som gjorde att du ändå landade på? Det var när Gugge sa att jag tänkte inte alls på att han hade börjat i England. Jag var helt insnöad på att det var en mexikan eller en brasse. För att den slutade. Och då kopplade jag ihop med att Kasim Kasim var ju i alltså han gick ju från Fenerbahce, Galatasaray och Olympiakos. Så att han var i de tre stökklubbarna som inte gillade varandra så mycket direkt. Det var det som jag trodde på. Strulet här är ju att Bury, Brighton och Sheffield United för 15 år sedan är ju inte riktigt vad det är idag. Bury är väl kanske samma skit idag då. Men alltså, det är inte så att Brighton och Sheffield United, det är inte Everton eller Tottenham. Det är ju lätt att tro att det är liksom en lite sådär ytterbara. Ja, nej, men när Gugge sa att det måste vara en engelsman, då trillade poletten ner. Det blev alltså 2-2 totalt här då. Och nu går vi vidare till väggspel. Eftersom Vicky och Kviborg leder så kommer ni få börja i momentet väggspel. Och ni vet hur det brukar gå till. Det kan vara till exempel en trupp och så ska ni bolla spelare mot varandra. Och tills någon säger fel eller säger ett namn som redan sagt så är det stopp. Och så är det 3 poäng till vinnaren. Du skriver på som sägs. Och precis, man får ju anteckna vad som har sagt, så man får ju skriva upp. Och när jag nämner temat så vill jag liksom att vi drar igång direkt. Ja. Och då vill jag Vi behöver inte använda den här, va? Nej. Ni säger. Och här är det 3 poäng till Last Man Standing. Ja, precis. Mm. Så är det. Och det jag vill ha här, det är
30 svenska klubbarna som har gjort flest säsonger i Allsvenskan. Och då vill jag ha en klubb från Vicky och Kvivor. AIK. Ja, rätt. Malmö FF. Rätt. Göteborg. Också rätt. Djurgården. Rätt. Helsingborgs IF. Rätt. Slamkrypare ändå. Vi säger Elfsborg. Rätt. Då tar vi IFK Norrköping. Rätt. Alltså man blir osäker, det är helt sjukt. Men vi säger Örgryte. Rätt. Örebro. Rätt. Säger vi Gais. Rätt. Då säger vi Degerfors. Rätt. Då säger vi Halmstad. Ja, rätt. Då säger vi Sirius. Då ska vi se här om vi har dem på listan. Åh, vad han heter. Det är fel. Yes! Det fanns många kvar här. Sirius gick det på. Klassiskt lag i och för sig. Ja, nej, men alltså det, man var ju fast i årets allsvenska lite grann. Men det blir tufft med tiden. Alltså. Det... Ni ska få se facit här. Sirius har 6 säsonger. Det räcker inte. Ni tog många i toppen. Hammarby var ingen som tog. Nej, men ni kanske var på väg dit. Öster är en klassiker som inte är kvar. Landskrona Boys. Åtvid är samma sak. Häcken hade vi ju kvar i arsenalen att skicka ut som hyfsat säker. Giffen. Trelleborg. Sleipner. Men jag kommer ihåg när Sirius comebackade. Kan det vara till 18-säsongen? Då minns jag att det var första allsvenska säsongen på 44 år. Så då tänkte när Kvibor sa Sirius att nu börjar det brännas här. Ja. Ja, men 3 poäng till Svalmar och Gusten där då. Det var ju 3 viktiga poäng. Ja, verkligen. Det får man säga. Härligt hörni. Nu vad har vi för ställning? Vi leder med 1. Ja, ni leder med 1 poäng. Det är väldigt spännande. Det är 2 moment kvar då. Och nu är det dags för först på bollen. Dags först på bollen alltså. Mycket enkelt. 10 frågor. Ni trycker när ni tror er veta. Det som är först på att trycka får svara först. Har man rätt, 1 poäng. Har man fel går det över och svarar då motståndaren rätt så blir det 1 poäng där också. Inga minus eller något sånt där. Vicky och Svanemar, är det som ställs mot varandra? Då vet vi alltså att det blir Kvibor och Gusten mot varandra i gegenpressen då. Men kommer du avsluta? Tänk om vi blir lika, vi måste avsluta med en klubb. Ja, då känner vi oss säkra här borta. Jag plockar fram dubbelpicken. Ja, precis. Härligt, men Vicky och Svanemar, är ni redo? Ja. Yes. Det är bara gasen. Då börjar vi med första frågan. Nämn en klubb som ligger på nedflyttningsplats i Bundesliga. Düsseldorf. Fel. Mainz. Också fel. Paderborn. Ja, det är rätt. Werder Bremen. Det är bara 2 lag som åker på direkt nedför. Det är tajt där va? Inga poäng där. Jag går ju för kryssen. Vi går vidare till fråga nummer 2. Vilket lag ligger på jumboplats i La Liga? Mallorca. Fel. Då säger jag att det är... Är det spanjol? Yes! Är det? Ja! Det visste Gusten. Vadå någon av dem? Jag har koll på att de har helt säker på att de har jumbo. Ja, vi ska säga det till alla som tittar att vi spelade in det här i juni och då låg Espanyol på jumboplats. Bara så att ni vet, ni ser det ju här lite senare. Bra. Detsamma gäller Düsseldorf då. Eller jag kanske får det sen. Ja, precis. Så kan det vara. Vi går vidare till fråga nummer 3. Stadsrivalen FC Barcelona toppar tabellen. Hur många ligatitlar har Barcelona vunnit på rad? Alltså nu då. Micke? 4. Fel. Då säger jag att det är 6. Det är också fel. Va? Det är 2. Ja, Atleti stack emellan. Jag tänkte bara på när vann Real. Ja, så tänkte jag också.
Real stack emellan, för du tänker på att de vann 2014. Det var ju tippen där för det. Vi går vidare till fråga nummer 4. Vilken spelare har gjort flest mål i Barcelona-tröjan? Samuel Eto'o eller Luis Suarez? 50-50. Vicky? Suarez. Ja, det är rätt. Bra! Det är 191 kontra 130. Ja, men det var ganska stort. Mycket bra, mycket bra. Kör vi! Ja, vi går vidare. Luis Suarez har ett förflutet i Groningen där flera svenskar har spelat, bland annat Fredrik Stenman. Vilken tysk klubb spelade Stenman för innan han gick till Groningen? Vicky? Tysk, sa du. Werder Bremen. Fel. Vilken tysk klubb spelade han för innan? Behöver ett svar. Då säger jag att det är... Är det Mönchengladbach? Nej, det är Bayer Leverkusen. Bayer Leverkusen är rätt. Men det blir inga poäng till det. Dina nummer. Jag gillar att du snabb på chansen. Kryss i kryss. Kan ju vara. Ja, vi går vidare till nästa fråga. Vem är den senaste svensken i Bayer Leverkusen? Isak Kiese Thelin. Ja, det är rätt. Som nu är Malmö på lån. Där är du stark. Snyggt. Vad läge att vara det. Ja, vi går vidare. Vilket afrikanskt land har haft flest spelare i Allsvenskan? Det måste väl vara Ghana? Ja, det är Ghana. Yes. 27 stycken. Mm. Oj, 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 vad många. Ja, väldigt, det är väldigt mycket, mycket fler än vad jag trodde också. Herregud. Där har du ett bra vägspel till nästa match. Ja, faktiskt. Ghananska. Vi är dock inte med i stevägspelet. Nej, det är ett tips bara. Kanske i finalen. Så är det. Vi får se. Det är nog för Leo att bita i. Fråga jag sätter i alla fall 24. Ja, det gör jag. 8 går vi till nu. Mm-hmm. Vilket afrikanskt land har vunnit afrikanska mästerskapet flest gånger? Där var Vicky före. Elfenbenskust. Fel. Då säger jag att det är Algeriet. Också fel. Kan det vara Egypten? Det är Egypten. Ja, det är de två jag väljer. Fan, du kan ju alla de här frågorna. Ja, men jag har kommenterat på afrikanska mästerskapen, så jag hade något minne av att de ledde den där ligan. Mm. Vi tar nästa sista fråga. Yes. Vilket land har vunnit det asiatiska mästerskapet flest gånger? Vicky? Japan. Det är rätt. Bra, Vicky! Kändes som Japan. Snyggt! Mm. 4 gånger har de vunnit. Den är... Bra. Det bra. Ja, kunde vara Sydkorea också, men Japan var bra. De känns sömnmedel här. Ja, alltså. Finns ju bara ett lag. Mm. Ja. Ja. Vi går vidare till den sista frågan i Först på bollen. Japan stod som arrangör för VM 2002 tillsammans med Sydkorea. Hur långt tog laget sig i turnering? Kvartsfinal. Fel. Chansa nu. Vilka vill du chansa? Ut i gruppen. Också fel. Åttondelsfinal mot Turkiet med 1-0. Mm. Ja, menar du Sydkorea? Nej, du menar, frågan var om Japan, eller hur? Så är det. Ja. Sydkorea gick väl hela vägen till bronsmatch? Sydkorea nundade sig hela vägen till... Ja, precis, det var ju Italien Så är det. Inamoto! Och då har vi poängställningen... 19-17. Ja, men det kan nog stämma. För jag dubblade den. Dubblade vi? Ingen. Väldigt svag insats. Leder vi över Ilen? Och då är det alltså dags för GGPS. All right, Kviborg, ni ligger under med 2 poäng. Ja, det är inte omöjligt att vända på det. Nej, verkligen inte. Det är ju väldigt spännande det här. Absolut. Vad känner du för GGPS:en? Ja, det är ett tufft moment. Jag tror det är något sånt där moment när man sitter hemma och tittar. Chillar man lite i soffan och bara, den kan jag, den kan jag. Men så står man här, du vet, det är starka lampor, kameror. Man blir stressad alltså. Ja, nej, men det är pressat moment. Men man har ju lärt sig också att inte tänka för mycket. Utan får man liksom inte upp namnet nästan direkt i huvudet, då ska man gå vidare. Mm. Ja, det är helt rätt. Du har 50 sekunder på dig. Totalt kan du få se 20 spelare. Ja. Du säger pass när du inte tror du vet, så går vi vidare. Okej. Okay. Känner du redo? Ja, visst. Då kör vi igång. Nordahl. Rogerio Ceni. Jag vet vem det där är. Pass. Kicke Bengtsson. Memphis Depay. Eusebio. Gomez. Nuno Gomez. Pass. Ansu Fati. Caniggia. Baraja.
Förmälen. Packanskickor. Pass. Christer Mattiasson. Pass. Tingne. Ja, hur kändes Kviborg? Ja, rätt bra ändå. Jag fick en hygglig känsla där. Jag var lite irriterad att jag inte sätter Ochoa Mexikos mål. Men där tänkte där. Jag för länge och då valde jag gå vidare istället. Jag förstår det. När man har det på tungan, ja, det var, så vill man hade inte jag väntat 2 sekunder till eller satt det. Men ja. Nej, jag tycker nog ändå att jag har satt en del som var någorlunda tuffa ändå. Sen var du ganska snabbt. Vi väntar med att ge er facit. Ja. Så tar vi in Svanemar och Gusten. Ja, Gugge, ni leder med 2 poäng. Hur är känslan nu? Ja, men jag tycker att Kviborg andas lite väl mycket optimism. Jag tycker att de där mungiporna sticker mot hörsnibbarna. Så att, känslan är att han har gjort det bra. Men det behöver ju inte betyda att det då är kört för mig. Utan jag kan nog ta ganska många då också. Ja. Jag skulle säga att jag och Kviborg, vi är nog hyfsat likvärdiga på det här. Mm. Ja, det blir spännande. Det är ju väldigt, väldigt jämnt här inför det sista momentet. Känner du dig redo? Mm. Ja, åker vi. Då drar vi igång. Egen press. Gunnar Nordahl. Pass. Ochoa. Kiki Bengtsson. Memphis Depay. Eusebio. Åh, vilket jävla hjärnsläpp. Papu Gomes. Nuno Gomes. Och Akin Femma. Det där är Ansu Fati. Det där är Claudio Caniggia. Det där är Ruben Baraja. Det där är Thomas Vermaelen. Det där är Hakan Çükür. Det där är Richard Dunn. Och det där är Christus Mattiasson. Och det där är Belle... Ah! Fuck! Ja, Gugge, hur känns det här? Okej. Okay. Jag fastnar på Papu Gomes, men... Alltså... Mm. Men du löser den. Ja. Och du tar dig vidare. Man, det är nästan alla får en sån där som man verkligen har på tungan som man inte vill ge upp. Och så är det risk att man kanske fastnar lite för länge. Mm. Det händer nästan varje gång. Men jag tror att jag har alla rätt på dem jag svarar på. Mm. Vi kan gå igenom svaren så långt som ni hann då. Fiborgs mun giper inte lika mycket upp mot svaren. Jag tror vi tar första gubben är ju ingen mindre än Gunnar Nordahl. Sen har vi då Rogerio Ceni och Guillermo Ochoa. Sen har vi Kiki Bengtsson. Bredbäraren. Ja, precis. Memphis Depay. Eusebio. Och sen är det då Papu Gomes. Och sen är det Nuno Gomes. Och sen är det då Beefcake, Akin Femba. Ansu Fati har vi där. Och Caniggia. Ruben Baraja. Thomas Vermaelen. Hakan Çükür. Richard Dunn. Christer Mattiasson. Morgan Schneiderlin. Och sen har vi Lukas Ding där. Och det var nog så långt... Som ett litet fuck you till mig. Ja, precis. Min hatspelare nummer 1 i fantasy. Och då har vi facit. Då har jag fått höra resultaten. Det var ju bra scorer här från båda. Ni läste ju Kviborg. Han gjorde ju ganska bra ifrån sig. Resultatet är så att Gusten tog 15 poäng och Kviborg tog 13 poäng. Vilket betyder att ni då vinner den här matchen med 4 poängs marginal. Grattis! Tack! Tack! Tack så mycket. Det, var... det höll ju nästan på att skita sig där med Papu Gomes, för du stannade så länge. Ja, jag vet. Men alltså, det var ett sånt pass man inte kan släppa igenom. Morgan Schneiderlin, det är ett sånt pass som jag vet, det bara går vidare från, men det var så kort tid kvar. Målvakten där hade inte tagit på 3 minuter. Men i övrigt så gnuggar man fram ett par. Vi fick briljera här. Jag gjorde ju det vi sa innan. Jag slösade ju så lite energi jag bara kunde. Och lät Gusten ta oss igenom den här segern. Ja. Men ni ska se vår sms-konversation inför den här matchen i vår Mr. X-taktik.
Nu gör vi så här. Så länge de inte har tryckt så trycker inte vi. Vi ska vara så jävla säkra. Och sen så står man här och trycker på tian ändå. Ja, det hade ju verkligen kunnat kosta er segern här. Ja, det är ju nästan en repris mot vår förra match där vi hamnar i... Tack vare Mr. X hamnar i tidigt underläge. Ska ni inte bara köra på den här taktiken då? Nej, men för, alltså, så här, vi får ju skylla oss själva, men vi får ju också vara glada över att de inte liksom hittar Maxwell-poletten förrän på 2 poäng. Ta de 4 poäng till, som man kan göra på 6 där, så är det ju kryss. Ja, då kan man ju vända på det. Ni gjorde en väldigt bra insats. Ni båda var bra på era sista moment här. Men det blir ju på något sätt den där Mr. X. Ja, den avgör helt klart. Vi absolut. Borde ha listat ut på 6 poäng kanske. Absolut. Men så är det. Jag är ändå rätt nöjd med 30 poäng. Ja. Tuff match, kul match. Ja, det var en rolig match. Vilka missade du på Mr. X? Biffen. Ja, Akin Femba. Och sen fick jag ju choke på Ochoa. Mm. Mm. Just det. Du tog Schneider? Nej, men jag tog din. Ja, det var bra jobbat av er där. Rolig match hörni. Ja. Mm. Och ni tar er ett stort steg till slutspelet här nu. Det gör vi. Ja. Då har vi skrattmatchen kvar tänkte jag säga. Det får man väl checka upp. Vi får väl se om de får ihop laget. Ja, vi får väl se. Inget fel på självförtroende där borta. Låg energi, skrattmatch kvar. Hade vi inte Bobby och Ragge som gissade på 17 lag i er devise? Ja, alltså, något sånt där. Ojämnt antal. Ja, ni ska ju vinna den, det kan man ju säga. Ja. Mm. Så är det. Vi hoppas det. Grattis till Gusten och Svanemar. Och tack. Tack till alla som har kollat. Hoppas att ni har haft kul där hemma. Och missa nu inte nästa avsnitt nästa vecka.